Detta kamera, det är ett Olympus OM1 som jag fick av pappa min för han dö. Detta är en av mina käraste eiendeler och ett kamera jag blivit otroligt glad i. Jag heter Robert och du ser på Valeros film. För att ta bilder med ett sånt kamera så är du helt avhängig av att veta något om manuella inställningar. Alltså ISO, lukker och blender. Du har säkert sett bilder som detta här. Jag tör påstå att alla har ett kamera i en eller annan form. Enten det är ett spegelreflexkamera som detta, eller en mobiltelefon, eller ett GoPro-kamera. Det spelar för så vitt ingen roll. Men det jag kommer att göra, det är att ta utgångspunkt i detta kamera. Det är alltså då ett Canon 80D-kamera. Det är från jag tror jag fick det i 2016. Det vi kan börja med, det är också att ta en titt på detta hjul på toppen av kameran ditt. Där ser du att det är någon bokstaver och någon symboler. Jag har sett att de allra flesta, de brukar detta här gröna symbolet. Det betyder att kameran ditt det står inställt på auto. Och bruka kamera i auto, det betyder att kamera tar någon valg för dig. Det läser hur mycket ljus det är runt där var du är och baserat på detta så väljer du vilken ISO-värde, vilken lukkertid du ska ha och vilken blender du ska bruka. Det gör kameran för att skapa ett balanserat bilde. Och när jag säger balanserat bilde så menar jag att man ska kunna se information alltså i detaljer både i de lyse och mörka partierna i bilden. De bilderna jag visste dig, hvis du har lust att ta såna bilder, så må du faktiskt sluta och bruka kameran ditt i auto. Och så må du sätta dig in i vad ISO och blender och lukker betyder och så må du lära dig hur de tre tinga samarbetar. Då öppnar det sig en helt ny världen för dig innanför fotografering och för så vid video. Innan vi börjar snacka om dessa tre tinga så är det en ting jag vill snacka om först. Och det är ljuslinjen i kameran ditt. Alltså ljuslinjen, det är en sån tallrekke. Den ser du inne i viewfindern din. Du vill också se det uppe på toppen i displayet här och du vill se det bak på skärmen här på kameran ditt. Det den ljuslinjen gör, det är att fortelle dig om bilden är riktigt exponerat eller inte. Alltså brukar du de automatiska inställningarna på kameran? Så vill den markören på den ljuslinjen, det vill alltid stå i null. Alltså det är lika stor balans mellan ljus och mörke i bildet ditt. När du då väljer att sätta kameran på M för manuella inställningar, så vill ju den ljuslinjen leva mer eller mindre sitt eget liv. Alltså har du väldigt hög ISO-värde, så vill ju den gå helt upp mot plus. Och då vill bildet ditt vara överexponerat, alltså väldigt lyst. Och drar du ner ISO:n och brukar hög lukkertid, så vill också bildet bli väldigt mörkt. Men det är väl dessa tinga här vi ska snacka om nu och förhoppningsvis lära dig så att du förstår bruken av dessa tre tinga då. Vi tar ISO först. ISO det är i kamerasammanhang en måleenhet för hur ljussensitiv bildbricka i kameran ditt är. ISO har kun en uppgave och det är att bestämma om bildet ska vara lyst eller mörkt. Lukkertid det är den tida bildbricka blir exponerad för ljus. Har du låg lukkertid är den gardinen öppen i längre tid, hämtar in massa ljus. Och så lockar den sig. Ska du ta bilder av en person som hoppar ute i vannet och du vill frysa alla vanndroppen runt den personen, så må du ha rask lukkertid. Och hvis du brukar lång lukkertid och du tar bilder av en bil som kör i terrängen uppover en väg för exempel, så kan du få lysspår efter frontlysa och baklysa på den bilen i mörker. Det är kul att se de röda och vita strekarna uppover.
Blender, det handler om selve linsa på kameraet ditt. Og hvor stor den åpningen inne I linsa. Hvis du ser fra, det irisen det heter, det svarte inne I øyet. Hvis du inne I et mørkt rom, så blir jo den veldig stor. Og hvis du blir utsatt for sterkt lys I det mørke rommet, så vil jo den krympe seg sammen, altså til en liten prikk. Og det samme skjer med kameraet ditt. Altså en stor blenderåpning, det betyr at man slipper inn mye lys, altså stor åpning. En lav blenderåpning, det slipper inn mindre lys, veldig lite høl. Og det her kanskje blir litt tull for de aller fleste, da, fordi at stor blenderåpning, det et lite tall. Altså f-stopp heter det tallet. Og på denne linsa her, det en 35 mm, den har 1,4 f-stopp. Det betyr at når jeg skyter bilder med full åpning, så den på 1,4. Og hvis jeg skyter bilder med det motsatte, altså liten åpning, så det et stort tall, helt opp til 22. Og da slipper det lite lys inn. Så tallverdiene, de motsatt av hvordan åpningen I linsa Og det det jeg mener med å vite hvordan disse her tre begrepene henger sammen, altså ISO, blender og lukker. Hvis man kombinerer de riktig, så kan man ta det bilde man ønsker seg. Hvis du ble noe klokere av dette og vil lære deg enda mer om foto og video, da bør du abonnere på kanalen. For da vil du få en melding hver gang jeg legger ut nytt innhold. Søk opp Valros Film på YouTube, så finner du meg. Det selvfølgelig helt gratis å abonnere på kanalen. Og hvis du klikker liker, så vil algoritmene til YouTube sørge for at flere får sett denne videoen, som også kanskje har lyst til å lære seg litt mer om foto og video. I neste video så tenkte jeg å gå litt nærmere inn på de forskjellige bildene du kan ta ved å bruke de manuelle innstillingene du har lært I dag. Tusen takk for at du har sett på, og så ses vi I neste video.